Okay, nice ta. Vi ska titta på den här nu då. Den första är ju kvadrering som gäller, men den sista är ju inte det. Så vi kan börja med det första. Så är det ju 2x. Sätter du in i parenteser och upphöjt till 2. Sätter du med 2. Multiplicerar med. A är ju 2x. Multiplicerar med 1. Sätter här med. Nu har jag, nej, addera med. 1 upphöjt till 2. Jag glömde nästan det tredje termen. Okej? Sen subtraherar jag med. Så det är negativ före eller minus före. Så använder jag parentes. Sen multiplicerar jag in den. Så har vi x upphöjt till 2x. Inte x upphöjt till 2. X multiplicerar med 2 är 2x. Och sen den här blir addera med 4x upphöjt till 2. Där kom det. Och sen nu. Negativ 2 och sen negativ 4x. Då har vi 4x upphöjt till 2. Så tar vi 4x, adderar med 1. Och sen har vi negativ före, så har vi negativ 4x upphöjt till 2. Om jag ska börja med den som högsta grad då, så 4x upphöjt till 2. Och sen har vi positiv 2x och negativ 4x, det blir negativ 4x, men vi har minus emellan, så blir det plus 2x. Och sen plus 2. Nu ser vi att den här är 0. Och sen har vi negativ 2x. Och sen plus 3. Vill ni byta platsen så 3 minus 2x, det är också okej. Okay. Båda är rätt.